Hilda tar ett lån på 75 000 kronor. Lånet ska återbetalas på 5 år med lika stora amorteringar varje månad. Det är varje månad vi pratar om här nu. Det betyder 12 gånger varje år. Så har vi 12 multiplicerat med 5, därför är det 5 år. Så är det 60. Så om vi tittar på 75 000 dividerat med 60, då får vi 7500 dividerat med 6. Kanske vi kan börja med det. Kanske vi behöver inte miniräknare denna gången. Så har vi 1 då, och resten är 1 där. Och 2, sen resten är 3, och så är det 5. 1250 kronor varje månad i 5 år.